Nu säger jag välkomna till skådespelaren Robert Gustafsson, Vicky von der Lanken och Anders Olsson som är krögare. Hansson. Jag tänkte jag ska inte titta ner i manuskortet. Det borde jag gjort. Anders Hansson. Ni är ju krögare allihopa, alla tre. Ja. Ni hade premiär i tisdags, eller hur? Ja. Berätta, hur var premiären? Oj, det var fantastiskt. Jag var lite nervös för jag har blivit vallad då av Anders när han visade stället när det fortfarande inte var renoverat och sådär. Men när vi kom dit så var det ju helt otrolig stämning. Ja, Pettersson har vi där, Thomas Pettersson. Han var med så glatt. Ja, där är vi och skålar. Och vi har precis så här är Jersey Boys. Som sjunger och... Ja, det var fantastiskt. Det var så familjär varm stämning. Ja, men verkligen. Vilken fin premiär. Du, det är en upplevelsekrog. Berätta, vad är det för något? Ja, för det första så är det ju en upplevelse bara att komma dit. För det ligger i Slottsparken, heter det? Ja, Stadsparken. Ja. Och det är så vackert och vid vattnet. Och sen kommer vi ha kanske, vi kommer ha lilla elaka revy i januari och februari. Så det kommer hända någonting hela tiden och det ska vi hitta på ihop vad vi ska göra. Det är Kalmar kanske vi ska säga också. Ja, det är Kalmar. Ja, det, det tar vi för givet. Att alla vet. Ja, nu vet de det, i alla fall de som tittar på programmet. Men det är så att det är en scen inne i själva restaurangen, är det så? Ja. Och sen det ändras ju form beroende på vilken dag det är. Det kommer ju bara vara lite, nästan lite kultursöndagar med läsningar och poesi och allt möjligt sådana här saker. Och sen är det halabaloo på lördagar för ungdomar naturligtvis. Och sen är det fina middagar, det är vinprovningar, det är underhållningar, det är revyr. Ja, det är allt möjligt. Ja, det är för alla skulle man kunna säga. Ja, det är det. Anders har väl bråttom tillbaka just nu för att han måste styra upp det första. Ja. Men hur föddes den här idén? Var det hos dig, Anders? Nej, just det här är en väldigt, väldigt speciell lokal, speciell byggnad. Ligger så vansinnigt fint med slottet som granne och havet precis utanför. Mm. Och den bara andas det man vill ha som krögare. Så för mig är det en pojkdröm som har gått i uppfyllelse att få förärva den här. Och tillsammans med Vicky och Robert så är det ju galet bra, är det. Det heter Byttan då, kallades det. Först var det på träbyggnad på 1800-talet som sen brann ner och sen blev det nybygg 39. Men det har alltid hetat Byttan. Mm. Och där, det var ju liksom, kan man säga, Kalmars bärnsalonger nästan. Om Hyland kom med tv och för att utse någon, vinna i någon talangtävling så var det ju på Byttan som det hände. Det var alltid där det hände. Så det är en etablerad plats kan man säga? Ja, det är många har minnen därifrån. Från alla möjliga, från bröllopsmiddagar eller happenings och sånt där. Så att... Men har vi bytt namn? Så nu heter den Park Hermina. Mm. Och det var en dam på 1800-talet var det, va? Mm. Som bodde där och då tyckte vi Krusenstjärnska gården bodde hon i att vi skulle hylla henne och vi driver ju sommarteater i Kalmar så att det här passar ju väldigt bra. Hermina från Krusenstjärnska hette hon. Ja, Park Hermina. Ja. Mm. Så nu har det hittat hem, nu är cirkeln sluten. Ja. Hon ser väldigt bastant och lite... En logotyp, ja, hon är väldigt, så ser väldigt bestämd ut. Ja. Mycket ordning och reda utstrålar hon och det gillar vi. Mm. Du, hur kom det sig att ni hoppar på det här tåget, Robert? Vad var det som lockade? Ja, för mig var det ungefär som med Anders. Jag har ju, alltså, när jag var liten så jag är uppvuxen i Skövde och då var jag uppe på Billingehus. Och där hade de, kom jag ihåg, Sveriges dyraste entrecôte. Och den redan då tror jag kostade 180 kronor på 70-talet. Det måste vara som en 1500 spänn eller någon sån där. Motsvarande om man räknar om. Men alltså, och jag minns det här miljön och jag brände och började leka och kröga drömmar faktiskt. Jag har nog haft det lite i bakhuvudet ständigt faktiskt. Men det har liksom inte... Men när det här kom och det här stället så känner jag att nu är det ju läge. Så det är därför. Det är en barndomsdröm. Men vad ska du göra då i egenskap av krögare? Jag ska gå där och gnälla på folk. Nej, det ska jag inte. Jag kommer väl och vi engagerar oss liksom i underhållningsbiten och så. Och förmedla alla kontakterna och få dit rätt folk och allt sånt där. Och sen så handlar det mycket om att vara tillgänglig och att liksom, jag kan tänka mig att dyka upp i massa olika sammanhang där. Gärna oannonserat faktiskt. Vad spännande. Och sommarteatern fortsätter ni med också? Ja. Så du antar att det blir väldigt mycket Kalmar nu för er? Ja. Ja. Men kommer ni att pendla eller hur funkar det?
Vi har hållit på nu, det är 10 år sedan vi startade och vi har ju kört mycket varannat årsprincipen. Ja, sådär, att, men nu kan vi nog vara beredda att bryta den traditionen. Ja, så att, det kanske... att vi kör varje sommar. Mm. Det, jag har varit med varje sommar men vi har haft ett annat bolag som har varannan sommar drivit. Men jag tror att jag ska försöka att få prya som hovmästare eller hovmästarinna. Det tycker jag är jätteroligt att visa till bordet och rekommendera något. Och busa lite och göra något fel någon gång. Känns det bra, Anders? Det känns jättebra. Men vet du det, när Robert ringde, var väl här på sensommaren och frågade och berättade om det här. Och jag sa bara, ja, jag är med. Jag tror det tog 5 sekunder. Jag tänkte, ska du inte eller tänka lite på det, sa jag. För det var ett väldigt snabbt beslut. Ja, det var ett snabbt beslut. Men det kändes ja direkt för dig. Ja. För att jag, det är det man ska lita på, det där som känns ja direkt. Ja. Så det känns jättekul att vara där nere och stå och hälsa välkommen som vi gjorde till alla människor. Jag älskar det. Gud vad roligt. Ja, jag ska verkligen försöka passera er där. Ja. I Kalmar. Stanna kvar, jag vet att ni gillar vilt. Ja. Och det blir det, det ska Daniel bjuda på. Och nu ska vi kolla, vi